Belkommen, en ljusår Roland, en Kamerun, USA och svensk poet, översättare och bibliotekarie som arbetar på Gottsunda bibliotek och samtidigt driver hans liv som författare och översättare. Och han är dagens gäst för vår upplit till Skrivarkafé. Och i början av kafé vi tar lite samtal med gästen. Efter samtalet han kommer läsa hans dikter på svenska, engelska och franska. Först frågan är, du föddes i Kamerun, sen du har flyttat till USA, nu du bor i Sverige och du är också med svenska medborgare. Min fråga är, hur gick den här resan som en individ och som en författare? Kamerun till USA till Sverige? Ja, tack så mycket, Aniso. Jag födde i Kamerun i början av 70-talet, 71. Och jag födde också i en familj av akademiker. Så typ min pappa var litteraturvetare. Min mamma var lärare och det finns många lärare och akademiker i min familj. Så redan från början att skriva var någonting som var att läsa i familjen. Det ingick i familjen så att vi läste tillsammans och försökte skriva tillsammans och göra allt möjligt när det gäller litteratur och så vidare. Och på gymnasiet då pluggade jag litteraturvetenskap. Jag började på gymnasiet att plugga litteraturvetenskap och det var franska litteratur. Och min sista år på gymnasiet var min specialitet filosofi och moderna språk. Och när jag började på universitet, första året på universitet var det litteraturstudier som jag tog när jag flyttade till ekonomi som specialitet, nu specialitet. Men jag har tappat det därför att det var något som vi gjorde, att skriva, att berätta och att dela med varandra vissa känslor som vi hade. När jag flyttade till USA var det någonting annat faktiskt. Min pappa ville att jag måste kunna plugga ekonomi och jag gjorde det. Det var ingenting fel med det. Det var bra att plugga ekonomi, typ företag ekonomi. Och jag jobbade också inom ekonomi, inom bank i många år. Och sen jag flyttade hit. Och det är efter jag hade träffat min fru, vi var studenter tillsammans, hon pluggade kommunikation på den tiden. Och när vi fick barn och fru flyttade jag hit. Efter ett par år bestämde jag att kanske jag måste göra någonting som stod nära mig, nära hjärtat. Och då var det att plugga bibliotek och informationsvetenskap. Och det är det som jag gjorde. Och när du pluggar bibliotek och informationsvetenskap, du måste läsa mycket. Mm. Och att läsa mycket också öppnar din syn på grejer. Och då började jag skriva igen. På universitetet där i USA jag skrev viktigt. Och det var jätteviktigt för mig därför att när jag hade tuffa tider, då var det poesi som hjälpte. Poesi från afrikanska poeter som Biragud Diop eller Senghor. Och sen i USA upptäckte nya poeter som Jamie Oliver som jag gillar mycket, som skriver på ett enkelt sätt som var ganska bra för mig. Och sen jag flyttade här i Sverige då jag fortsatte bara på egen tid. Så jag kan säga att min resa när det gäller att flytta från Kamerun till Sverige har varit exceptionellt. Jag har lyckats hela vägen. Jag har haft tuffa tider, men jag har lyckats hela vägen. Så jag fick stipendium för att plugga i USA. Jag slutade mina studier i USA. När jag landade till Sverige, då var mina studier inom företagsekonomi helt klart upp till masternivå, MBA som jag har. Och sen jag började i Sverige, det var en ny resa som jag tog i Sverige.
Jag jobbade ett par år och sen bestämde jag att jag vill starta ännu en resa inom bibliotek och informationsvetenskap och göra någonting som jag gillar mest och började jobba med ungdomar. Först som fick jag praktik på SLU som bibliotekarie och sen timanställning på Nordiska Afrikanska institutet, Uppsala universitet. Och till slut en fast anställning på Håbo bibliotek som gymnasiebibliotekarie. Och då var det typ att försöka jobba med ungdomar, att dela läslust, att jobba läsfrämjande med texter. Och också att jobba källkritik, att visa andra att världen är inte bara serier. Världen är större än serier och jättevacker. Så var det för mig. Så det är min upplevelse av min resa. Först, hur, när och varför du började skriva poesi? Ja, hur, när och varför? Jag kan säga att jag började redan på, om man kan säga högstadiet. Därför att vi läste klassiker på skolan, franska klassiker. Vi läste Corneille till exempel, som skriver fina drama. Molière, Racine. Och sen vi hade de här fabler från La Fontaine och så vidare. Och så den var en del av det som vi läste i skolan. Så vi läste exempel mycket dikter i skolan och pjäser som var skrivet i typ i diktform. Om vi läser klassiker, om vi läser Shakespeare, det är helt poesi där. Så, och så med det, naturligtvis kom den här viljan att härma dem. Och då läste vi afrikanska poeter som vi reciterade faktiskt, som Birago Diop, som är en av mina favoriter. Och vi tog det bara vidare, de som stannade med litteratur tog det bara vidare och ville skriva. Så jag började faktiskt med, som jag sa, lite noter som vi skrev till tjejer som vi gillade i klassrummet. Det var inte tillåtet att göra det, men vi gjorde det ändå. Och tjejer gillade det, men det var till någon konsekvens. Konsekvens var till att du skriver en fin dikt och sen tjejer säger nej, jag vill inte prata med dig. Eller farsan eller morsan hittar dikten och du får straff, därför att det är inte det som du måste göra i skolan. Du måste inte skriva dikter till tjejer, så istället du måste plugga. Så det var intressant, det var roligt, det här en riskfaktor, så det som var kul. Men efter det som jag började faktiskt skriva var inte dikter. Jag började med att teckna serier. Så det var intressant, därför jag gillar att teckna också. Okay. Jag började med att teckna serier och så vidare, därför att vi läste mycket serier. Nej, på franska. Okay. Jag började att göra det och sen på gymnasiet då blev jag medlem i teaterklubben. Och då började jag skriva pjäser. Så de flesta jag har skrivit, jag har inte publicerat, men jag har fortfarande manus på de pjäser jag har skrivit som är ganska intressant. Och det fick jag min inspiration till exempel på gymnasiet från Kafka. Yeah. Jag försöker skriva en pjäs som är inspirerad av den här absurd grejen som kok på går och ringer oss. Så fick jag inspiration att skriva, och plus min pappa var också, han skrev epos. Har du läst också Albert Camus? Ja, jag har läst Camus. Camus, Pastern, jag har läst Gide. På franska. På franska. Så min utbildning upp till jag var 19 år gammal och flyttade till USA var helt på franska. Och visst också på engelska. Men du kan svenska, engelska, franska, tyska och bossa? Ja. Lite tyska, och de första tre, om vi ser hur kompetent jag är på de här språk, då kan vi se just nu, då blir det engelska och franska på samma nivå, sen
svenska. Och sen Bassa. You can see Bassa för det svenska. Och sen har vi tyska som jag kan läsa faktiskt. Jag kan läsa, men jag brukar säga om du ger mig 6 månader i Tyskland, då kommer jag att kunna prata språket. Därför att jag tror att man måste vara i den här miljön där man talar språket för att kunna det. Men du översätter också? Jag översätter själv, men det är jag brukar få hjälp. Okay. Om det är på svenska, då behöver jag hjälp. Okay. Men oavsett om man översätter från ett språk till ett annat språk, då, det är smart att söka hjälp så att någon annan kan kolla på texten och se och fråga dig, är det det som du menar? Vad betyder det med det? Kanske det finns någonting som står inte helt med grammatik. Så det är jätteviktigt. Ja. Vad betyder översättning till dig som författare? Om jag gör det själv, då är det okej. Men problemet är att när man flyttar från ett språk, från sitt språk till exempel, till ett annat språk. Om jag skulle skriva från Bassa, jag har några dikter på Bassa, och jag vill översätta det på franska, det kommer alltid någonting jag kommer att tappa. Det finns någon mening som kommer att försvinna. Därför kan jag inte reflektera den här diktlighet jag har på Bassa. Det finns bara vissa grejer som är afrikanska grejer, som är afrikanska viktigheter som går inte att översätta, att ta från till ett annat språk. Det är samma grejer. De dikter som jag har skrivit, till exempel Rhapsody i blod. Det var en före detta kollega som hjälpte mig först med språket, David Axner i Borsa. Och sen min fru Annette fixade det och nyligen och kollade på lite grammatik. Och visst, vi satt och frågade mig, är det det som du menar? Och, nej, det är inte det som jag menar. Så då fick hon hjälpa mig att skriva exakt vad jag menar. Ja. När det gäller på engelska till franska, då är, jag har jag inga problem alls. Jag gör det för ett lik. Jag kan bara byta språk utan att tänka på det. Och då kan jag också byta meningen för att, och se exakt vad jag menar på engelska, på franska. Som du är från Kamerun, sen USA, sen i Sverige. Vill du gärna berätta om språksituation i Kamerun och USA? Hur funkar? Jag tror att Kamerun är, när det gäller språk, Kamerun är nog de land där, tänk att vi har drygt 300 olika språk. Och jag menar språk. Mm. Och det betyder att man träffar med språk. Språk är det här, det är ett medium för kultur. Om du träffar folk med andra språk, då lär du automatiskt andra kulturer. Du har en inblick i hur de tänker, i vad de gillar och vad de äter och hur de kommunicerar känslor och så vidare. Och det är det som är fantastiskt med hela Afrika. Man tänker att i Afrika, hela Afrika, hela kontinenten, där minst 2000 språk, olika språk. Visst, man pratar om språkfamiljer, man pratar om bantuspråk, man pratar om Sahel och arabiska språk, bambara språk och så vidare. Men det är ändå olika språk som fångar livet på ett helt annat sätt. Och det är det som jag räcker. Så när man läser afrikanska författare och jämför dem med europeiska författare och amerikanska författare, man kan se det direkt hur man målar natur och hur man målar folk, hur man målar typ hela världen. Jag tror att skillnad mellan Afrika och USA när det gäller språk, i USA till exempel, det finns ett dominant språk, och det är engelska. Och det andra språk är spanska. Mm. Och när du talar det, då måste du tala det med de två språk. Mm. En av de två i alla fall. Det betyder inte att du kan till italienska eller typ tyska och så vidare. Men det är de som är huvudspråk för att kunna uttala det och se vad du behöver. Och för mig, jag tänker att det är mycket begränsat när du måste försöka diskutera världen. Mm.
Och det syns alltså tydligt. Jag kommer ihåg när jag var på universitet och sa till dig, jag hade klasskamrater från Bangladesh. Hur de pratade om deras kultur. Mm. Och hur våra amerikanska kompisar pratade med deras kultur. Det var olika. Så jag kunde faktiskt förstå någon som kommer från Bangladesh, hela Indien, kontinenten och så vidare. Därför att en del att se på natur och människa står inte långt bort från hur vi tänker i Afrika. Mm. Och en del av att hur vi delar mål också, det är mycket mer socialt. Mm. Och när man delar mål och man diskuterar, man pratar och man ser exakt vad man har i affär. Så bara dela mål med dem som du gillar. Annars är det inte att man måste sitta med det. Och så det, den här, det som jag märkte faktiskt, India, Sydamerika, afrikaner. Ja. När vi satt och vi hade, det var alltid en grupp grejer. Det var inte individualistiskt. Så jag tror att engelska som språk är lite mer begränsat på det sättet. Och vad är publiceringssituationen i Kamerun idag? Kamerun, vi skriver mycket. Hela Afrika, men definitivt Kamerun skriver mycket. En grej med Kamerun är att Kamerun är 80% fransktalande och 20% engelsktalande. Och det betyder att vi producerar mycket mer i landet, men vi har också författare som producerar mycket utomland. Så när det gäller att producera texten, det är ingen problem. Och det går också lätt att hitta litteratur när man går på Kamerun. Grejen är att det går inte att hitta kamerunsk litteratur här i Sverige. Det är det som är problemet, att kunna få litteratur från Afrika här. Om vi tar bara vår granne i Nigeria. De producerar otroligt mycket. Men vi kan bara få författare som är jättekända författare. Biomo, Avicii och Achebe. De känner vi, men det finns hundra mer författare i Nigeria, som vi kan inte nå här i Sverige. Därför det finns ingen kanal för att få hit litteratur jättesnabbt. Vi har läst Achebes roman Things Fall Apart på universitet. Så vi vet ju när vi är unga. Så vi har en del av mitt intresse för afrikansk litteratur. Även i Dhaka vi har också en afrikansk litteraturcentrum. Arbeta mycket kring Afrika. Det var en, socialisterna har mycket mer intresse för Afrika. Men vad skriver du nu? Din första bok kom 2015. Jag har, som jag måste säga, jag har inte publicerat någonting. Jag har manus och jag har alltid, och jag tror att den här är bra för att det kommer att tvinga mig att publicera det som jag har i min noda. Jag har 2 volymer av poesi och jag har en pjäs som är farlig, som har varit farlig i 10 år, som jag har inte publicerat alls. Hur många sidor pjäsen? Det är ungefär 80 sidor. Okay. Men jag tänker faktiskt kanske jag måste reducera det. Det är en grej också. Jag tror att en pjäs på 3 akter, det var lite för långt, så jag tänker reducera det lite. Har du på svenska? Nej, det är på engelska. Okay. Den började jag skriva i när jag var student i USA. Okay. Och det var redan klar när jag flyttade hit. Och jag har det fortfarande. Men jag har 2 diktsamlingar. Och den här, som heter Milano sitter, Milano sight på engelska. Och den andra som heter Rytmik. Och det är lite mer om natur och djur och människa och att leva. Men Milano sitter är lite mer om, det är lite mer engagerat i samhället. Det tar fram samhällsfrågor. Så det är de 3 som jag har. Typ, mina musik är klart. Så det är bara att hitta en, kolla på dig och sen bara publicera det. Och pjäsen var klar länge sen. Så det är bara att gå över det igen och se vad du kan göra det. Lycka till. Mm. Vill du göra läsa några av dina dikter på svenska, engelska och franska? Ja, jag kan göra det. Det här är en dikt jag skrev 2015 faktiskt. Och det var mitt i den här syrianska kris
med folk som dog och sen hela världen bara stannade. Och om man tänker på det, det blev en stor social debatt här i Sverige om hur ska vi hjälpa dem. Och då skrev jag dikten Rhapsody in Blood. Hör de bedövande ljuden av bomber som vräker ner, de skrämmande ruinerna av förstörda bebyggelser, kaos och käkat av fötter som springer bort från döden. Hör de hungriga barnen som ropar, de ångstfyllda skriken av de sörjande hörs, och anhöriga som beklagar de få äldste som finns kvar i ruinerna. Hör tystnade hos hundar som inte längre skäller, hos bortglömda katter som inte längre jammar. Hör förlorade kor, perfekta mål för flygande kulor. Soluppgången stupar har tappat sin majestät med gryningen. Det finns inget kvar att säga. De inte ser dagens början eller slut. Skymningen, som en evig tid påminner om en miljon hjärtan av dem, av den lilla rapsodi, en rapsodi i blu och blod. Sorgens musik saknar glädje. Denna är en världen för de blinda. Det är den enögda mannen försöker överleva. Är vi helt okänsliga till andras lidande? Hur skyddar vi dem i deras sönderbombade hem? Med den dödstekniken vi skapat och den girighet vi vårdar. Låt den sörliga melodin höras. Låt den slå mitt i våra hjärtan. Låt den nå våra sinnen. Inte hjärtan för de villiga miljoner som redan förvärvats till kampen. Inte själarna hos dem i nöd av tröst och frälsning. I hjärtan, i sinnen och i själarna av de motvilliga, de selektiva, av de hänslösa och de känslolösa hjärtana hos de som drar i strängarna i denna rapsodi av blod och blod. Så det var det. Det är det som jag hade läst på engelska, Rhapsody in Blood. Jag har faktiskt en liten dikt som sitter ihop med det, och jag tror att den här jag heter på engelska A Fistful of Words, och det har jag läst många gånger på olika situationer. Både i Bålsta när jag hade en poesiaktivitet för unga, och sen i Gottsunda när jag träffade elever på Viks högskola och vi hade en aktivitet tillsammans. Det heter A Fistful of Words. De som är på engelska, på svenska, är näve med ord. Typ, A Fistful of Words. Bara visa kraften med ord, hur med ord man kan påverka någon. They say the soul is sacred and pure. It is something one cannot see nor touch. You touched mine today. It felt strange and confused. You use your word like finger one at a time, then in unison. You poked, you caressed, you shoved, you slapped me with them beyond the flesh. I saw you close them into a fist of emotion before it landed past my face and into my brain, no longer confused but dazed, into silence. And it felt good to discover that I may still have a soul. Vad är det? Så det är
Och sen jag har vi kan gå ner här. Måste gå till jag har en som är ganska kort och på franska, och jag vill inte läsa en jättelång men jag har den är översatt på engelska. Jag tar det på engelska först. Det heter The Minor Gods, och det handlar om de som styr planeten faktiskt. The Minor God, små gudar som styr planeten. The Minor God. The raindrops that fall on our heads, are they not the tears from the God? Feasting minor gods with round eyes, while all falls apart under the sky. Och det är det. Så. Det bara betyder regn som faller på våra huvud. Är de inte tårarna från gudarna? Små gudarna som festar med deras stora runda ögon medan allt går sönder omkring oss. Så är det med det här lite poesi. Men jag kommer att ta en som faktiskt stödde mig också samtidigt 2016. Det är en som jag skrev som heter Le Gue. Det är mycket mer den hemlösa typ, och det handlar om hur vi beter oss när vi träffar någon som går förbi i smutsiga kläder och tiga och så vidare, vilken reaktion vi har, hur de påverkar oss. Och jag tror att ibland när vi tittar på dem i ögon, det vi ser är faktiskt oss. Och det skrämmer oss. Och så vi vill springa bort, men vi kan inte springa bort. Vi har redan fattat beslut när det gäller hur vi värderar dem. Antingen de är bra eller de är dåliga eller så vidare. Men faktum är att de är där och som de talar med oss. Och den här är på franska och jag ska läsa långsamt. Det är i fyra delar. Sur le chemin du désespoir vient l'homme perdu s'asseoir. Là où les chemins se croisent et les avenirs se départagent à la fin d'une longue course. Tout nu et au grand air, à la manière d'un clochard, les pieds couverts de boue et les vêtements souillés, et la tête hantée de peau, tu es ce gueux qui se laisse emporter par des illusions. L'affreux malheur et tristesse, la hantise de n'être pas vu, dépasse en comble la misère des poches vides. Seul un grand malaise habite le visage qui effleure l'abysse. Je te vois là devant moi, toi au regard baissé, toi aux yeux figés, toi au visage levé, toi qui tiens mon âme angoissée, toi qui d'une flèche à l'envolée laisse le visible se perdre dans l'anonymat. Être flétri mais insoumis, à l'épreuve de son destin, être sans nom qu'on nomme, être qu'on offre, à qui on offre rien à personne, être qu'on survole et qu'on toise, d'un air hautain et justifiable, être culpabilisé par son anonymat, être qui démystifie et homonyme, qu'il projette dans le miroir des fausses apparences, être hanté et indiscernable, être qui dénude et qui honte. Tout ce qui, comme lui, passe par ses carrefours de nulle part. Mm. Det är det.
på den här lilla dikten. Flera delar, första delar det bara handlar om vi kan se man vet inte exakt vad kommer att hända med livet. Det finns någonting som händer och vi resonerar i den här världen och vi kommer på en korsning. Och i den här korsningen det finns någonting som händer därför att vi har provat allt, kanske vi har haft ingen, vi har inte varit lyckliga. Men vi är där och vi har ingenting. Mm. Vi drömmer, men vi vet inte om vad vi drömmer. Är det en bättre liv eller är det så att vi har gett upp med de andra ser oss? Det är den första delen, de andra. Vi är de andra som ser den här personen som sitter där på korsningen. Och det här, vi är det, men vi är inte det för de som ser oss. Och det är det som är intressant. Vi vet att de är där och de vet att de är där, men låt säga som att de är inte det. De finns inte. Mm. Så de är helt anonyma människor som är det men som är inte det. Som vi orkar inte titta i ögonen. Mm. Och då i den tredje delen jag säger bara, ja men jag säger det. Jag säger det och jag vet att du säger mig. Och vi säger på varandra här. Mm. Och då är det att när jag säger det finns något som händer till mig här inne. Mm. Även om jag vill inte erkänna det. Mm. Det är för att du lider och jag säger det. Mm. Vill jag hjälpa? Kan jag hjälpa? Orkar jag hjälpa? Det är någonting annat. Men faktum är att vi ser på varandra, vi ser varandra. Och när vi gör det, då är det bara så att du ser med mig. Det är för att du är inte anonym som jag tycker att du ska vara anonym. Så du är min spegel. Och så händer det med alla som går på samma korsning och samma väg som träffar dig och som du träffar. Så är det. Det är en av mina favoriter faktiskt, som jag tror. Det är för att den här världen är som det är. Ibland man lyckas mycket. Kanske det händer inte här så mycket i Sverige, men i den världen jag kommer från, Kamerun, det kan vara riktigt där och extrem fattig i morgon. Du kan gå i ända, du kan gå från topp till ner. I Sverige är det mycket jämnt, så vi har ingen aning om vad det betyder att vara på riktigt, att misslycka, att gå från topp ner och försöka komma upp igen. Och det är också en berättelse som många som flyr från kriget, från natur, katastrofer och så vidare tar här i Sverige, men vi kan inte fråga dem. Det är därför att vi ibland påstår att de har alltid varit som de är, fattiga och utan utbildning och så vidare. Men det finns många här till exempel som är högt utbildade. Du har kanske Stockholm eller Uppsala här, de smartaste taxichaufförer som finns i Europa. Det går bara att ställa frågor och vet hur de svarar. Så, men man måste försöka alltid, man försöker ta sig ut. Så det får inte vara så lätt att värdera någon utan att prata med den personen. Mm. Mm. Ja. Tack. Varsågod. Well,